Entrez, entrez, mesdames et messieurs. Bilda kö. Stopp. På lördag är det så äntligen dags för granataktioner. En högtidsstund för alla er som längtat efter att få höra första, andra, sköld. No. Så kom till mig med era värdefulla föremål så får jag titta på dem och värdera dem. Christer, varsågod. Jag var först. Bonjour, monsieur. Vad ni för en underbar tavla som jag kan sälja åt er? Ja, vi konstkännare ser ju såklart direkt vad det är. Absolut. Men hur mycket tror du att den kan vara värd? Kanske 300 miljoner. Nej, no. 300 000? No. Kronor. Va? 300 kronor. För en Picasso? Ah, nej. Inte Picasso, Putte Inkasso. Se här. Signaturen. P.Inkasso. Tyvärr inget jag kan sälja på min auktion. Jag är ledsen, c'est la vie. Så, tack. Ni förstår. Redemont säger, skönhet kan bedra.